körde väl lite tidigare, så jag fick faktiskt ett par stationer som jag inte har pratat med tidigare. Bland annat Rumänien och sen även 327 divisionen där. Jajamän, jo, nej, det har varit lite dåligt här idag som sagt på skip-delen där då. Men det är som jag säger att Pippa tar ju till det igår pratade med en station i Chile och även i Brasilien då, så att det alla har firat här. Jajamän, jo, det är riktigt skoj faktiskt. Ja, det blir laverad. Jag får gå ut och ta ett lopp här nu och häva upp en kopp kaffe till här. Så, men jag vill säga, slå en signal om det går bra.